Jag står här med vår nya huvudtränare Lasse Eklöf. Varmt välkommen till Eslövs IK. Tack så mycket. Tack. Och då kommer såklart frågan, hur känns det? Det känns riktigt bra. Det gör det. Hur har dina tankar gått här nu kring detta? För det har varit en period här nu där det har ryktats mycket och så. Ja, så är det ju. Eslöv har ju kommit tidigt här, men kände nästan direkt att alltså, detta var ett bra spår att gå på. Och upplägget, första mötet var riktigt professionellt. Kändes som en liten nystart på något sätt. Visste att det var att vi åkte ur. Men upplägget för en återkomst då ser riktigt spännande ut. Är det ett rimligt mål tycker du? Är det att gå upp direkt eller hur ser dina planer? Ja, alltså, absolut ett rimligt mål. Det tycker jag. Jag menar, man kommer ju uppifrån och åker ner. Då är du fortfarande i Allsvenskan, det laget alla vill slå. Och sen får vi ju se lite hur det ser ut. När vi har signat våra spelare och vilken trupp vi har och målsättning vi i truppen sätter tillsammans så att säga. Men ett rimligt mål givetvis. Så får vi ta det efterhand. Och jag tänker på, vi kör ju gul tröja. Mm. Du har tidigare representerat blått lag och rött lag. Och ja. Är det första gula nu? Ja, i handboll är det. Grön där också, Helsingborg faktiskt. Men första gula inom handbollen. Så. Och för de som inte känner dig, vad gör du just nu? Och vilken sorts tränare är du? Ja, just idag så är jag assisterande tränare till Ola Månsson uppe i H65 här. Så. Och ja, min handbollsfilosofi den är väl inte så speciellt invecklad utan det är fart och fläkt, tempo handboll. Bra fysik, inte förlora matcher för att man är sämre tränad än de man möter. Utan, så fall på ren och skär kunskap. Så kan alla ha en dålig dag. Men fart och fläkt, bra tryck, modern handboll om man säger så. Och när du vänder dig om här och tar en titt över Eslövshallen, hur känns det att få? Ja, det känns ju riktigt bra. Jättefin anläggning på överallt. Både entrén och omklädningsrum och hallen i sig. Jättefint, jättefint. Jag har varit ett par gånger nu här i Europacupen i år också. EHF-cupen där. Och, ja, fullsatt hall, magiskt tryck när alla stolar är fyllda. Och, om du fick drömma lite grann och samtidigt hälsa till supportrarna då som sitter och kollar på det här. Vilken typ av handboll kommer de att få se? Ja, det var lite som jag sa innan. Det kommer ju bli en fysisk handboll, en tuff handboll. Börjar alltid bakifrån med målvakt och försvarsspel därifrån. Ett bra tryck. Vågar slå de här 50-50 passen och trycka och få lite enkla mål. Uppställt spel, ja. Får en förutsättning och i förutsättning så kliver vi. Tycker du att den förutsättningen är bäst, ja då kliver du dit och då får du proppa dit den. Fart och fläkt, full på med hög fart, kliva över zoner, gå på mål. Gör det tillsammans. Så. En gång. Varmt välkommen. Tack så mycket.